Hej och välkommen till Videohjälpen. Ja, vår timme. Vår timme. Det har gått många timmar, men nu med är det vår. Medhörning. Ja, verkligen. Det hörs härligt, va? Ut ur lokalen. Hörs det ut? Ja. Ja, vad kul. Hej. Spännande. Inga människor där som vi ses, men hej ändå. Mm. Ja, men vilka är vi då för de som inte vet? Ja, det där är Alfred Svensson. Just det. Känd från Nordic Hillbillies och massa annat. Ja. Ska vi presentera oss själva? Jag tycker det var trevligt. Nej, då kör du Claes då. Så annars får Claes presentera sig själv. Ja, just det. Ja. Okay. Då kör du mig så kör jag dig. Då. Ja, det här är Claes Eriksson. Känd från Nordic Hillbillies och Instagram. Oj. Är du en Instagrammare? Nej. Eller? Det kanske är. Men jag Instagrammar inte. Vad är du är inte en Instagrammare i första hand. Det är inte det du säger när du presenterar det för folk. Nej, jag säger oftast ingenting. Nej. Jag bara säger... Du säger ditt namn. Ja, det finns en viss skam. Det första du säger, hej, jag skulle vilja prata lite om Jesus. Precis. Och sen säger du att jag Instagrammar. Ja. Det händer. Och till höger här har vi... Vem det nu är. Nej, det är Petter Bristav. Ja. Komiker och poddare kan man ja. Säga. Ja. Det är jag. Det är du. Är det. Det är vi. Det är vi. Har du något att tillägga om dig själv? Nej, jag tycker det låter bra. Just det. Ja. Men vi pratade här innan om att du är ju stand-upare. Och vi har ju en scen här. Vi har en scen. Hur blir det med det? Ja, om vi får in på Swish nu 20 000 kronor, vilket jag tar för Petter. Ett företagsgig. Om ni swishar då till 123-532-5892. 20 000. Då kör jag liksom lite stand-up. Det där är 20 000. Ja, men det är jättebra. Nu kommer ju folk verkligen vilja swisha in det här. Ja, verkligen. Eller så får vi, det är värt 20 000. Går vi back. Det är inte jag tycker folk tar tillbaka sina donationer. Jag tycker vi sänker den ribban. 2 000 spänn. Då kan du köra ett skämt. Okej, 2 000 kronor. Då kör jag ett skämt. Alltså det senaste skämtet jag skrev kan jag köra då. Ja. Ja. Då på scenen då. Ja, jag kör det på scenen. Ja. Bra, det är bra. Vi kommer ju skratta jättemycket. Nej, det kommer inte. Det kommer men, vi göra. Vi kommer men det kommer vara värt det. Vad ställde du nyss för fråga till Petter? Han ställde ingen fråga. Nej, men han ville tillägga något. Ja. Vill du tillägga någonting? Nej, jag vill inte tillägga någonting. Ingenting. Jag tycker att Petter presenterar mig precis som jag skulle presentera mig. Vad ska vi göra den här timmen då, Claes? Ja, vi ska som sagt, nu vet jag inte vilken kamera jag tittar. Jag tittar den, sen får det bli som det blir. Vi ska ju vara här en timme och försöka dra in pengar här till Videohjälpen. Precis. Och vi har inte tänkt så mycket. Men ja, förra året så... busringde vi bland annat. Det tyckte vi var rätt kul och folk tyckte det var kul. Så vi tänkte vi kanske ska göra det i år igen. Mm. Vi tar det på uppstuds. Vi tar det på uppstuds. Och hur gör vi nu? Vi har inte riktigt snackat igenom det här. Nej, men vi vet inte hur det går till tekniskt. Nej. Alltså, vi tänker att folk swishar donationer och skriver då liksom att vem vi ska busringa. Ring och min polare Leif. Nu sa jag bara Leif. Exakt. Till exempel, han köpte en julgran igår och han är bråk med julgransförsäljaren. Och ring han och så om ni har en kompis som har hamnat i bråk med en julgransförsäljare, skicka in. Skicka in och så swishar ni lite pengar så kommer vi beta av så många vi kan. Exakt. Och det är väl bra. När vi får in 10 kronor, då sätter jag på mig de här och har på mig de resten av själva inspelningen. Wow. Här. Oj, så vilket 10 kronor, får vi in en swish på 10 kronor, då tar jag på mig de här. Det vill alla se. Ja. Det vill fan alla vad se. Smart. Så skynda och swisha. Och då kan vi då säga då numret igen då. Det är 123-532-5892. Ja, det står någonstans där i skärmen kanske, va? Eller? Ja. För alla, det var dumt. Längst ner i YouTube-beskrivningen, exakt. Där finns numret. Här har vi även en skärm som vi ser. Just det. Där vi kan se. Det är någon form av chatt. Ja, men vi kan jag dra den här närmare? Är det okej? Okay? Ja. Bildmannen här. Ska vi också sätta en, jag kom på den nu, ska vi sätta en minigräns på swishen? 100 spänn. 100 spänn för en busringning. För telefon, exakt, vi busringer inte för under 100 spänn. Och kan man, om någon swishar redaktören, om någon swishar 500, kan vi få veta det då? Så att man kan plocka de som swishar mest först. Ja, exakt. Jessica, jag kollar på det. Bra, då känns det som att vi har rent tekniskt koll på det. Absolut. Ja, men det har vi. Vi har vårt på det torra här borta. Men jag drar några frågor innan det liksom kommer in några grejer. Och då är det någon som frågar, Mario Lorimo, vad händer med TS Knas? Ja, det är en bra fråga som jag tänker ta någon gång i framtiden när jag faktiskt vet. Just nu vet jag inte, om jag ska vara helt ärlig. Den ligger lite on hold, så att säga. Lite men du ska starta en ny podd. Ja, det kommer jag göra. Berätta om det istället. Jag kommer starta en film- och tv-podcast som heter Vad glor du på? Någon gång snart, i januari.
kommer vara. Och du recenserar en... bygglov, eller hur var det? Det jag recenserar bygglov. Enbart varje vecka. Varje avsnitt. Vi kommer gå tillbaka, vi kommer kolla på gamla bygglov, recensera hela vägen fram till nutida. Fan, gött. Vi kommer knäcka Alex och Sigge. Som är till här. En, ja, det är ett konstigt smeknamn där, så jag hoppar över det. Claes, vad säger du om dina upplevelser på En natt på slottet? Just det. Just det. Det var just det, du har varit med i En natt på slottet. Ja, visst. Det är min första reality. Kan du förklara lite för folk som inte har sett det vad exakt det går ut på? Det går ut på att man åker till det här slottet som jag inte minns namnet på. Någon greve slott. Och ska träffa ett medium. Mm. Som då utan att träffa, vet någonting om en ska... ja, hjälp en att komma i kontakt med andra sidan. Just det. Och de som har sett... kontakt? Ja, vi fick ju kontakt med min mamma. Just men det. Det var inte min mamma. Det var nej, det inte var... det. Nej, men alltså, det är fan, så här... Det, ja, det är lite antiklimax. Det var ju jätte... I början var jag var öppen och så här... Jag tänker att det är... Jag tänker tro på det, om det är så. Mm. Men sen när hon sa att min mamma var där så kände jag att det var hon inte. Och sen sa hon lite fel, men då har de såklart klippt bort. Så i slutet så summerar jag det som att jag tror inte riktigt på det där. Just det. Vilka var ni mer som var med i det här programmet? Maria Lundqvist och hennes snubbe och Ellen Bergström. Var det var, men annars var det var väldigt kul. Mm. Det var sjukt kul i reality-tv. Det var fan mer sånt. När kan man se det här? Nu. Ja. Vi kan kolla på det nu. Nej, men det, vi klipper till. Det går på, jag tror det är 7:an eller någonting går det på. Ja, okej. Okay. För de som vill se det. Just det. Fan, det... Ja, aha, är det så? Ja. Först Swish. Hur mycket? På 137 kronor. Oj. Wow. Patrik. Ja. Patrik. Vad säger Patrik? Ja, det beror på vad han säger. Men vi kan väl inte få upp det här, antar jag. Vi ska ha en mic. Vi ska ge en mic. Okej. Okay. Det här låter läskigt. Jag vet inte om du känner den här Patrik. Ett, två, test. Det är, jag tror inte det är en personlig hälsning. Jag tror det är bara en ren förolämpning. Jag tror det kanske är en vänskaplig hälsning. Okej. Okay. Ja. Tack Patrik. Just det. Tack för dina pengar och att du donerar till Musikhjälpen. Tack för det också här på Patrik. Vi skulle gärna busringa någon också. Ja, det går ju lite halvsekt i den här. Ja, det går sekt. Så istället för att påminna mig om att jag är noob, vilket jag fullt medveten om, så ge oss någon att busringa istället. Exakt. Ja, det är bra. Det här var roligare. Mm. Så gör det. Alfred, har du gjort någon reality-tv? Nej, det har jag aldrig gjort. Om du skulle få göra, alltså vilket program skulle du alltså vilja göra? Jag tror jag gärna skulle vara med i Fångarna på fortet. Men jag är också livrädd för det. Det hade ju varit en sån fruktansvärd förnedring. Jag tycker det är kul att du ser det som ett reality-program. Men det är väl ett reality-program, eller? Ja, det är det. Okay. Men det är det väl. Vad skulle man kategorisera? Det är inte skriptat. Nej, men det är någon form av gameshow liksom. Ja, men det är väl gameshow, ja. Är väl reality. Okej, okay. Okay. Ja. Nu det där kan ni prata om på jobbet sen imorgon. Okej. Okay. Men är det någon speciell gren eller någon speciell cell i Fångarna på fortet som du tror att du skulle vara extra bra på? Jag är väldigt bra på balans. Okay. Alltså otippat bra. Jag skulle nästan kunna bevisa det här i studion. Jag kan ju balansera alltså enormt höga saker på min haka till exempel. Oj. Men det måste du kunna. Där har vi upp. Du har ju faktiskt några flaskor och sånt framför dig här. Ja, det kan jag ju. Ja. Fast den här är lite för kort. Alltså det krävs en kort. Sån där. Det där skulle funka. Ja. Stolen. Ska du balansera den på hakan? Kan du balansera stolen på hakan? Jo, men. Okej. Ta hit den. Okej. Ja, vi måste, det här blir ju, det här är ju, bara det här är ju värt nu en får swish vi se. På minst. Nej, hur ska vi kunna ha sett det här? Jag har sett när du balanserar till med sopkvast, men det kan väl alla göra. Det är mycket utrustning. Ja, det är inte på den där kameran. Ja, okej. Okay. Ja. Det var rätt tung ändå. Men så är det stativ då? Nej, men det här kommer bra. Jag tror det kommer bra. Kanske att den är lite. Alltså, vill du stå här istället? Eller? Nej, jag kan stå. Men det här går bra. Ja. Det här går bra. Okej. Okay. Du kommer... Ja. Jag är med. Vad sa du? Du kommer kunna fånga den ifall du håller på att tappa den liksom. Ja. Det här är ju så jäkla coolt om du klarar det här. Jag älskar att Jessica inte bryr sig ett piss om det här. Det här kommer gå åt helsike. Nej, nej, nej. Oj! Nej, nej, uff. Lugn. Nej, men vad är det som sker då? Det
Det där var ju fan tungt. Fy fan. Jag blev nervös och jag fick extremt... Lärarna på Kalle Flygare måste vara skitstolta. Ja, de har inte bidragit. Nej, inte. Ja, men shit. När, ja, när upptäckte du att du kunde sån där? Jag vet inte, jag har alltid kunnat det. Ja. Alltså jag balanserade staketpinnar grejer på hakan när jag var liten. Det är otroligt. Alltid gjort det. Staketpinnar? Ja, det är otroligt. Det var nog där jag började med, tror jag. Har du då alltså rivit upp staket och sen börjat balansera dem? Nej, men när farsan skulle typ sätta upp staket. Mm. Och så bara tog jag en staketpinne och satte den på hakan. Och då kunde jag balansera. Ja, det är otroligt. Vad har du för hemliga talanger? Vad har jag för hemliga talanger? Du är ju en grym beatboxare. Ja, det är jag inte. Det där hittade... Jag försökte säga det och liksom verkligen få folk att tro det, men jag kunde inte. Nej, men jag vet inte vad jag har för dåliga talanger. Du kanske vet bättre än vad jag har för dåliga talanger. Jag kanske inte har några. Fundera på det. Nej, inte. Nej, jag är jävligt grym på FIFA. Snuskigt, ja, det är det. Jävla grym. Ja, det är grym. Vilken dold talang. Du gillar också att visa när du spelar FIFA. Ja, jag vill gärna att folk tittar. Jag vill att folk tittar när jag gör feta mål. Ibland är det hänt att jag är hemma hos dig och så ska jag gå. Och då börjar du spela FIFA. Och du säger, vänta, kolla här. Kolla, och kommer här kommer jag, kolla så, där, bam! Så är det ofta. Och så om du inte sätter den så säger du, ja men vänta, ge mig en minut. Och så får jag stå där med ytterkläder och bara, så här, ja nu ska vi se här. Ja, är det imponerande då? Inte speciellt. Nej. Ja, men alltså, det är det väl, du kan. Ja, men jag kan inte relatera till. Man kan ingenting om FIFA. Det är skitbra grejer. Ja, har vi fått något? Ja, micken var på. Här har vi fått in en swish. Ja. Ifrån Martin. Mm. Yeah. Och han frågar, Claes, spelar du FIFA mot dina fans någon gång? Jag gjorde det ett tag i början tills mitt Xbox typ kraschade av att jag gick ut med mitt, vad heter det? Ditt gamertag. Ja, exakt. Ja. Så sen det vill du inte göra nu. Jo, det hade varit trevligt, men det blir, man vet inte, man kan ju bara spela mot en vart åttonde minut. Så det blir så sjukt jobbigt med alla små notiser i Xboxet. Claes är för... Jag tycker det här låter som en ursäkt från någon som förlorar väldigt mycket mot sina fans. Men jag kan säga så här, ni kan, jag tror mitt game tag ID på Xbox One är Clay. Vänta nu, jag har ju konstiga ID alltså. Clary. Clary 85, så är det. C-L-A-I-R-E 85. Claire. Så där kan ni gå in och adda mig så ska ni få åka på rejält med pisk. Då är det Xbox då? Xbox, ja. Yes. Det är bra grejer. Bra, nu har vi sagt Xbox flera gånger så vi får ju hem varsin precis. Xbox One X. Ja, swisha in 50 spänn på ett Xbox. Nu tar jag några frågor här. Ja, ta det. Natt på slottet, det har vi betat av här. Ja. Och så, jajamän. Hade du ingen vad har hänt med er kanal? Då, det är någon till som har frågat dig. Leif och Bill-kanalen, vad har hänt? Mm. Det är en legitim fråga, måste man ändå säga. Väldigt legitim. Det är en legitim fråga. Vi har inte gått ut med något meddelande om varför det inte händer något. Nej, men det är lite dumt. Det borde vi ha gjort. Ja, såklart. Men det vi har väl anledningen till att vi inte har gjort det är väl att vi själv inte riktigt har veta vad vi ska göra där. Och sen har det blivit liksom det här med SVT Play- projektet vi kör där och nu släpper vi en ny säsong den 10 januari på SVT precis, Play. Så vi jobbar ganska mycket. Inspelad. Exakt. Precis, och den kommer bli så jäkla bra. Ja, så den tycker jag bra. Ni ska titta på. Och vad det gäller kanalen då, återigen så ska vi väl börja lägga upp något där snart. Men det kanske inte blir alltså skriptade sketcher och sådär. Utan vi kanske kommer inte på något annat. Precis, det kanske inte blir Leif och Billy överhuvudtaget. Det kommer bli FIFA-videos. FIFA-tutorials när alla får titta när jag dribblar. Exakt. Ja, så är det ju. Och sen alltså, när vi gör SVT, Leif och Billy med SVT, så hinner vi ju inte med att göra YouTube. Nej, och vi hinner inte det. Det är en stor del det. Av anledningen. Sen tror jag att den här säsongen kommer ju folk som gillade gamla Leif och Billy på YouTube älska. Det tror jag också. För absolut. Det är lite back to basic ju. Ja, det är mer fria avsnitt och det är lite råare. Och det kommer bli kanon. Det är så roligare. Mycket förra säsongen var bra, men det här är ännu bättre. Ja, så att vi är lär oss under tiden vi håller på. Så helt enkelt. Och sen vill ju vi göra större grejer och större produktioner. Mm. Och då är ju SVT Play lite mer, man kan göra större och fetare. Mm. Vi ser ju här, det står ju massa julmust grejer här från de som var här innan. Du dricker den ena. Ja. Kan inte du göra ett snabbt julmusttest? Bara jättesnabbt. Jo,
Det där du tar en klunk av varje grej och säger vilken som är godast. Jag skulle, alltså det här, det har ju de gjort som gjorde det precis. Ja, men du gör den jättesnabbt nu. Jag gör den snabb. Jag är lite intresserad. Jag tänker att vi har inte riktigt samma. Den här luktar lite sprit. Den är nog lagrad på någon sån här bourbonfat eller någonting. Oj, oj, här kom finsmakaren fram. Ja. Hur var den då? Var den bra? Den var jävla god. Okej, okay, snabbt till nästa då. Den här var jävla god. Ja. Bra. Den var... Den var rätt nice. Ja. Jävla god, rätt nice. Du måste göra någon betyg. Du måste ju se nej, men, han betygsätter ju. Ja, men jag gör ju det. Jävla god. Rätt nice. Rätt nice. Men vad är rätt nice? Den är fyra eller tre. Ja, men det är väl en trea. Ja, ja det gillar den. Men jag fortsätter lite med den. Den här luktar ju sprit. Känn. Har de spetsat en vinn och Emil som var här innan? Läppar tycker jag. Läppar? Ja. Åh oh, fy fan. Den var, oh fy fan. Ja, det är ingen bra. Ja, det är en två, etta kanske. Ja. En halva. Oh, vad heter den då? Lagrad julmus från Nygårda. Ja. Exakt. Du, köp aldrig Nygårda. Det rök den sponsorn. Exakt. Helvete. Apotekarnes, det här är ju någon light skit. Men den vet ju du att du hatar. Ja, den här kommer jag hata garanterat. Det måste vara socker i. Nej, det var inte så dumt. Nej. Det var inte så dumt light? Har vi. Vi har jävligt oj. Gott. Ja. Helt okej. Okay. Det var inte så dumt. Ganska nice. Fy fan. Fy fan. Den här var inte då så dumt. Då har vi bara två kvar. Det ska bli spännande att se. Det här är ju... Den tycker jag du ska spara till sist faktiskt. Jag gillar inte Nocco. Det är som sagt alldeles för lite socker. Ja. Jag sparar den sist. Bra, en liten mugg. Premier. Det här är ju Lidl-grejs. Är det? Ja, det är det nog va? Premier. Är det inte det? Ingen aning. Jag vet inte. Vi har fortfarande inte fått in någon som vill att vi ska busringa. Har vi inte det, nej. Jessica? Går det så dåligt? Vi har fått in några nu. Ja, några som vill busringa. Är de olämpliga eller varför sitter du där? Är tyst? Du hon känner, det här är så bra content. Jag vill inte avbryta dem. Det behöver du inte känna, Jessica. För då tror jag att du känner fel. Vi har fått in en busringning här. Har vi det? Ja. Jag ska bara testa den här sista musten. Jag kanske inte ska läsa upp telefonnumret i... Nej, det ska jag absolut inte göra. Skit. Fråga om Berlin-Östersund. Usch. Vad sa du? Fråga om Berlin-Östersund. Okej. Okay. Vi ska ringa till någon och fråga om Berlin-Östersund. Berlin, den tar ju du, Claes. Du får ju visa... Jag fattar ingenting. Så här står det. 12 000? Nej, ja, fan. Ring inte. Det går bra nu. Ring det där numret och sen fråga om... Alltså det är väl någon intern grej. Ja, Berlin-Östersund. Ska jag skriva men det? Ja, men om vi får ha telefonen här så... Ja. Men vi klunsar dem. Men du, Albin Grenholm. Albin Grenholm? Är det inte Albin... Det är den som har skänkt de här pengarna till insamling. Ja, men är inte det Albin Grenholm är ju killen som spelade... Albin, Duncan i förra säsongen av Leif och Billy. Alltså på SVT. Ja, är det? Kan det vara han verkligen? Jag vet inte. Som har skänkt numren. 073. Ja, men säg inte nu. Åh nej, nu kan vi nästan lista ut. 073. Ja, jag slår in nu ska Claes då. Nej. Du tog helt fel nu. Men vi måste, vänta nu här. Det här är content. Vem som börjar busringa. Okej, vi klunsar och den som skiljer sig från de andra busringer. Okej. Ja, eller vi säger den som vinner eller förlorar. Men den som vinner ringer. Eller den som förlorar ringer. Den som skiljer sig från de andra två ringer. Ja. En, vänta två. Nu, det här är okay. Men den som förlorar ringer. Ett, två, tre. Ja, det är Alfred. Ja, men vad fan. Ja, men sen får vi bara det kunde inte gå sämre. Ja. Nej, hur skulle vadå? Du är jätteduktig. Ja. Nej, men okej då. Jag tar några frågor. Där har vi numret. Jag ringer från min egen telefon här nu då. Ja, och så privat nummer. Eller ring med ditt nummer. Nej. Men då blir det mindre misstanke, då svarar man. Nej, men nej. När man ser. Men vi måste spekulera kring det här. Alltså, fråga om Berlin-Östersund. Ja, Berlin-Östersund, vad kan det vara något? Det är något som har hänt. Då får du ju, om vi inte vet mer, då får du ju bara säga, ja, här var jag kommer. Ja, det är en väldigt luddig... Sen hittar du på något. Säg att du är från någon bank. Jessica sitter inne på svaret bakom oss. AFK spelar mot Berlin just nu, i Berlin. AFK, okej. Östersund. Ja, säger mig Östersund spelar mot Berlin. Just nu? Ja. Och det är en fotbollsmatch alltså? Ja. Okej. Okay. Ja, ja. Och du har ju en Zlatan-halsduk så det är perfekt att det är du som ringer. Ja, men då så. Då känns det. Det är en fotbollsmatch. Okej. Okay. Ja. Okay. Då ska vi se. Jag slår numret här först. Och du ska alltså ringa någon. Hur många tittare har du? Och prata om den här matchen nu. 0, 3, 9. Hur många tittare har vi? Ja, det är 9, 5. 210.
110 000, fan vad kul. Fan vad roligt. Kan man slå stjärna? Okej. Men ska jag bara ringa och så här, vad känner du, jag? Hur går det Berlin? Berlin nej, säg, hur går det för Östersund? Hur går det för Östersund? Jag får inte in kanalen. Ja, men kör något. Ska jag köra något sånt? Kör på, se vad som händer. Tycker, du kan ju inte spoila hela telefonsamtalet innan du gör. Vadå? Men försök jobba det fram bara, så jag hör ja. Vad... Ja. Och så kör du på, inte storbildsskärm heter det inte, utan högdalartelefon. Ja, okej, nu kör jag. Jag kan inte svara folk på det. Nej, det är det jag menar. Jag är dyngnervös. Nej, han klickar. Prova igen då. För det är så här. Och fan, svarar du inte för det? Jag sitter i skiten här. Jag sitter i skiten, för fan. Ja. Jag är dålig lina på tvn här. Ja, kör en gång till. Vi testar. Han är okay. Fan... Om det är din kompis som trycker upp tag, då är det synd om för dig, om det är så. Det är tråkigt. Fyrkantet, jag måste ringa fyrkantet, fyrkant. Kom igen då. Det är säkert någon som är helt inne i matchen som trycker bort dig. Hallå. Ja, tjena, vart har jag kommit någonstans? Ja, till Almen. Ja, tjena Albin. Då kommer det. Hur fan går det i Berlin Östersund där? Hur det går? Ja, fan går det? Ja, det går bra. Ja, fan. Vad står det då? Jag har så jävla dålig lina på tvn här. Jag kan inte se resultatet uppe i hörnet. Ja, det är med det att matchen den börjar på torsdag. Ja, fan, var det inte idag eller? Vad fan? Vem pratar med? Ja, du pratar med Stefan Adolfsson. För fan, känner du inte igen mitt nummer, eller? Nej, jag gör inte. Men du, hur ser backlinjen ut nu på torsdag? Vad har de ställt upp för grabbar där bak egentligen? Ja, faktiskt. Det är ingen aning. Vad fan, det måste du ha koll på, Albin. Du vet hur jag är intresserad jag är av fotboll. Nej, jag vet fan vem du är. Nej, det är Stefan här. Du vet vem fan jag är. Nu försöker du slingra dig, Albin. Hallå? Jag träffade dig. Ja, vi träffades ju i helgen. Kommer du inte ihåg? Du var ganska packad. Ja, skitsamma. Men mittlinjen då? Är det Zlatovic som står här igen? Eller vad fan han heter? Nej, det har jag inte blivit kastanje. Nej, inte jag heller. Jag är så jävla osäker på den killen. Jag tycker de ska sätta han på bänken direkt. Vet du. Han gör sig bäst där vid sidan av planen. Nej, nu är han på. Ja, herregud. Ja, det var ju bra. Ja, bra. Okay. Clean. Yes, nu har jag gjort min. Ja, men det är en klunt. Ja, ja, det nej. Jo, men det är väl klart. Nej, skojar nu klunsar ni. Nej, men det är väl en klunt. Ja, ja, okej. Fan. Alltså, jaha. Oh, shit. Ja, vi har fått in ett nytt nummer där. Vad är det till? Det är till Jacqueline. Jacqueline. Då ska vi ringa. Har vi fått några instruktioner vad vi ska säga till Jacqueline? Nej, vi har bara fått... ett namn och ett nummer. Och fem glada gubbar. Okej, det är klunts. Yes. Och sen tar vi reda på vad vi ska säga. Yes. Ja. En, två, tre. Jävel! Vet du vad som hände här nu, Claes? Jävla as. Petter försökte pakta med mig. Han gjorde så här. När du är du dum i skallen eller? Men jag hängde på dig ju. Men hur yes. Nej, men det där går. Nej, fan, jag får dåligt samvete. Förlåt, nej, Petter. Fan, vilket svek. Ja, du svek. Du skulle ju haft sämre. Jag försökte sämre. Hjälpa dig så att du inte skulle bli igen. Ja. Ja, och bara hugga mig i ryggen. Snäll, det var det det var. Okay. Ja, men det var snällt. Det här känns ju som att det här kan ju bara bli fel. Nej, Jacqueline. Säg att du ringer från, du söker Jacqueline-en eller någonting. Jacqueline. Det är otroligt. Vilket kan du ta Jacqueline här? Har vi fått in 1000 spänn så Petter kör stand-up snart? Men kan du inte säga något så här? Ja, Jacqueline, det är ett ganska speciellt namn. Hur trivs du med det? Nej, jag tänkte döpa min dotter till det. Det är ingen som kastar till typ Allt för Sverige. Eller så här,
bortsprungen eller något. Och vi bara, vi hittar din mamma. Ja, vi ska göra ett nytt tv-program. Ja, och du säger så här, vi jobbar åt spårlöst och vi har kommit rätt. Är det Jacqueline? Ja, vad heter rätt namn? Ja, det är dig. Vi har hittat din mamma. Nej, det kan inte vara grovt. Ja, men det beror ju på, vi har ingen aning vem den här människan är. Nej, ja, i och för sig, men det kan ju vara kul. Det kan ju vara helt fruktansvärt. Ja, okay. Det kan ju vara. Det kan gå riktigt fel. Men det kastar det till något annat program då? Ja, kör. Mat. Kör. Det fixar du. Kör mat. Kör mat. Vad har vi någon mer frågor? Eller, fan, ska man göra det du sa? Det är rätt kul. Vi har hittat har vi fått något namn på personen som har skickat den här? Sen säger du så här, ja, du får prata med en person. Och så tar någon av oss bara, ja, hallå! Evelina. Jag heter Maria. Jag är din moster. Ja, gör det. Då kan vi hjälpa dig. Men ska vi ringa Jacqueline och säga att vi castar nya Ex on the Beach eller någonting sånt? Ja, det eller Paradise Hotel, någonting sånt. Eller Idol. Och säga, vi har hört att du sjunger så sjukt bra. Sjung något. Din favoritlåt, sjung den bara. Ja. Gud, jag är så jävla nervös nu. Alltså. Är du? Ja, på riktigt, jag hatar det här. Det här är det värsta jag vet. Ja. Men ska vi efter du har gjort det här, ska vi bara ta och ringa typ om vi hittar några kända människor att busringa till? Ja, det vore kul. Vi har två på lager. Okej. Då måste vi ta. Ringde du fyrkant 31 fyrkant? Ja. Och det funkar? Det funkar. Okej. Nu kör vi. Fan, jag vet inte. Jacqueline, kasta. Jag är så dålig på det här. Vad säger du? Hallå? Hej, är det Jacqueline? Ja, det är det. Ja, hej Jacqueline. Jag heter Jens, jag jobbar på Meter Television. Nej, men... Och du la också på! Men vad är det där? Och det var det uslaste! Du riktigt till! Du kan inte skylla på mig! Okej, alla utrymmer i rummet så Petter kan jobba ut. Jag är så... Ja. Nu får du dra stand-up bara för det. Jo, det där var jävla kast. Ja, ni vet ju hur dålig jag är på att ljuga. Ni har ju sett på kontoret när ni är liksom, ganska jag dålig. Är värdelös på det. Ja. Verkligen. Och nu när ni alla sitter och jag hinner knappt säga vem jag är. Men du måste ju kunna hålla masken. Nej, om någon annan skrattar. Jag kan verkligen inte det. Okej. Petter gick det inte bra. Nej, jag var urusel. Okej, förlåt den som hade gett oss tiden. Vad fan står det? Tesla-klabbe? Tesla-gubbe? Tesla. Nej, men, bilen. Tesla-klubben. Står det Tesla-klubben? Tesla. Tobbe, Tesla-Tobbe. Åh, fuck. Glöns då. Nu har ni paktat säkert. Nej, jag tittar på bättre. Du får titta bort. Får jag titta bort? Ja, jag tittar på bättre. Jag litar inte på någon av er. Okej. 1, 2, 3. Nej! Men du vann ju. Nej, den jag som skiljer sig. Just det. Smart regel. Tack för den. Men nu får du en ny chans. Jag är urusel. Det här blir jättedålig content. Skoja om hans Tesla. Ja. Ska vi kolla upp vart han bor och säger bara fan, jag är i stan och hörde att du har en Tesla. Det är så jävla bilig. Jag har en YouTube-kanal och håller på med bilreviews här, så att jag skulle behöva träffa dig och åka runt i svängen. Jag vill åka en sväng. Jag skakar. Skakar du nu igen? Ja. Du tycker inte om det här? Nej. Nej, det här är det värsta jag vet. Men ska jag kolla upp hans nummer? Kan vi veta? Ja, vart? Jag håller på. Vart han bor. Ni får underhålla folk så länge. Ja, vad kul. Det gör vi. Hej då. Vi har fått in någon mer fråga här, Alfred. Den skippar vi. Ja. Om någon skrämmer Alfred så skickar jag inte 100 kronor. Det var ju synd. Jaha, det var ju synd. Gör inte det då. Claes, när du har gjort större serier... Leif och Billy jämfört med småkort på YouTube. Är det någon gång du har tänkt, jaha, är det så här det funkar på de större inspelningarna? Fan, vilken fin fråga. Det var en väldigt vilken mysig liten fråga. Har du någonsin tänkt, jaha, är det jaha, så här det funkar? Ja, men det händer det är jätteofta. Man lär sig hela tiden nya saker, faktiskt. I allt från manus till
inspelningar, regi och verkligen klippning och filmning och foto och allt möjligt. Mm. Så det gör man hela tiden. Det gör man verkligen. För vi kunde ju nästan ingenting innan vi började med YouTube. Eller jag kunde verkligen ingenting. Och sen blev det här och ja, på den banan är det. Mm. Så man lär sig jättemycket. Och då det gör man också på YouTube också. Ja, verkligen. Så är det ju. Ja, men visst. Bum. Ja. Oh, wow, wow. Oh, som Claes ska genomföra. Från Anton, Claes vill köpa hans hus. Okej. Okay. Är det från Anton? Ja. Anton, vi ska ringa till någon. Som inte är Anton. Inte Anton. Okay. Och du vill köpa hans hus. Okej. Okay. Eller lägenhet. Okej. Okay. Och vem? Vad heter han? Det måste ju vara så att han har ett hus till salu då. Ja, exakt. Exakt. Fan, man skulle vilja veta, man skulle vilja se huset. Ja. Men kan inte Anton kommentera lite, ge oss lite så här, är det ett hus eller en lägenhet? Exakt, om du lyssnar på den här, Anton, gör det. Skriv lite så här, om finns det en länk till hans hus? Och vad heter han som har huset? Nej, okay. Det är det vi vill veta också. Skicka, Anton, om du ser det, kan du skicka någonting mer info på huset? Så kan man dra och medan vi väntar så ringer Alfred till Tesla Tobbe. Nej. Ja, det kan jag väl göra då. Ja. Okej. Okay. Och snäll du är. Så det är så, ja. Har du hittat vart han bodde? Norrköping. Ja, det ringer. Norrköping. Mm. Prata Norrköping. Små eller? Jag hörde att du har en Tesla. Skulle gärna vilja prova den. Ja, men se att han har en YouTube-kanal med 100 prenumeranter. Han har en YouTube-kanal med 100 prenumeranter och skulle vilja köra han. Är det ordentligt för att åka med den om det går bra? Precis. Jag är utanför ditt hus. Bara filma en så här ett avsnitt typ till min YouTube. Ja, men det är bra. Vi kör på det. Kör på det. Okej. Okay. Fyrkant 31, fyrkant. Google. Det var ju lite... Hur många tittar har vi nu då? Oj. Det är ändå bra. Hur mycket pengar har vi fått in? Har det rasat? Nej, men jag sa det som att bara, hur många du. Jaha. Jag tyckte du bara det har rasat. Hur mycket pengar har vi fått in då? Jessica. Jag har fått in 900 spänn. Snyggt. Nu vill vi vill ha 1000 spänn till. Då går Petter upp på scen och nu kör ni på här. Då kommer han köra stand up resten av tiden. Okej, nu ringer jag Tesla Tobbe. Ja. Tesla Tobbe. Skoja om hans Tesla. Ja. Jag är dålig på något. Fråga bara hur många. Men kör en annan direkt då. Jag kan prata så här. Värmländska. Ja, precis. Vart bor du någonstans? Ja, bra. För jag bor där med. Ja, så jag är uppe i Norrköping nu och håller på att lokalisera alla Teslor i landet. Och hitta det ändå. Var han från Norrköping? Ja. Ja, nu ringer jag. Är det på ljud? Jag blir också nervös. Ja. Jag är nervös. Det är ingenting. Hej, då kommer till Tobias. Oj. Fan. Ja, fick vi hela hans namn också. Ja, men då jag provar väl. Vi har inte fått något av den här Anton. Så att jag provar väl ring. Vi har hittat med hans hus här. Ja, okay. Nice. Mm. Jag kör inte skyddat. Nej, men gör visst. Jag kör. Är det så? Ska jag inte köra skyddat? Nej, vad ska hända? Nej, men att han ser att det är... Ja, men han har inte in mitt. Det är bättre. Han svarar mer på ett oskyddat nummer. Ja. Jerry Repo. Jerry Repo. Det här låter... Jerry Johanny Antero Repo. Det låter som en livsfarlig man. Är det här hans hus, eller vadå? Ja, eller titta. Jaha, okej. Okay. Säg inte adress eller någonting. Vad kommer du köra för dialekt? Jag vet inte. Finlandssvenska. Okej. Okay. Gör det. Det är en favorit. Ja, men tjänare. Du spettar kommer inte. Ja, det är så här. Har du huset kvar? Hur? Anta. Alltså, vad alla som jobbar med den brorna. Vad heter han? Jerry. 06-874. Jag ringer från mitt nummer. Ja, gör det. Jag har skyddat. Jag ser det spelar roll. Ja, men tjena Jerry. Tjena, har du kåken till salu? Ja, hej, det är Samir Badran. Han står där. Kom igen, svara.
du har kommit till Jerry. Skicka ett sms så ringer jag. Han kör en tjäna. Nej, aha. Jag tror vi skulle lägga in något sånt där. Här har vi från någon som vill att ni ska ringa brorsan Andreas och vara Leif och Billy. Ja, det kan vi ju verkligen. Det. Gud ja. Det ska vi köra från din eller min då? Ja, men kör från din. 3, 7, 2, 3. Bajs, nitt nog. Ja. Tjena. Får komma närmare, får du köra den här? Dåligt att gå för oss nu. Ja, det går inte så bra. Var det rätt då? Dubbelkolla. Ja, det var rätt. Jag tar det. 0725. Det har inte jag skrivit. Nej. 072 skrev du. Mm. Ja, men det var det ju. Jaha, ja. Men sen var det en femma. Ja. Ja, vi provar. Det där är till det där är trea. Rätt. Ja. Vi vet inte vem vi ringer. Brorsan Andreas. Mm. Tjena Andreas. Vi ställer här brevet så ni kommer in i samma mycket. Ja, vi kan komma. Ska du komma till mig eller jag dig då? Mm. Ja, vi kör på. Ja. Det är ingen som svarar nu för tiden. Ja, tjena. Det är Andreas lillebror. Är ni två Petters nya framgångsrika kompisar? Ja. Det går ju piss alltså. Ja, det går riktigt dåligt. Här kommer du med. Nu! Nu jäklar. Ni får ju fixa kompisar som svarar i telefonen. Exakt. Ska vi prova Andreas en sista gång? Vi gör det. Han är ändå swishat in. Nej, nu ringer det från honom. Det är Andreas. Svara. Hallå, det är Leif Öhman. Andreas? Ja, det är Leif Öhman det här. Ja, hej. Ja, det är Billy här också. Ja, har du bara pillat på telefonen? Nej, jag vet fan vad som har hänt. Vem fan är det? Andreas. Ja, vilken Andreas? Har Billy hållit på att ringa till dig? Är du någon jävla kompis till Hanne som han sitter och ringer till? Är det dig jag brukar spela Worms online med på datorn? Worms online? Ja, eller ja. Jo, men det stämmer. Ja, det gör det. Ja, gud förbannat Billy. Jag har sagt åt dig inte vara pilla på datorn. Du får virus till höger och vänster. Och där pillar med de där tjockisfingrarna på musen. Ja, det var inte meningen att ringa dig i alla fall, Andreas. Hur fan är läget med det? Jo, men det var bra. Själv då? Ja, det är bra. Vad händer i helgen? Ja, och vem fan vet det? Om du är sugen så kan du komma upp till Söbäcken så kan vi lira lite. Ja, Billy, du ska hålla på med takplattorna på kåken. Ja, men jag vill inte hålla på med den jävla takplattorna. Nu räcker det. Det är du som har sagt att jag inte får pilla på dem för det är då de går sönder. Vem är det då som ska fixa dem? Ja. Jo, det är du. Ja, okej då. Ja, men du, fan, det var kul att snacka med dig, Andreas. Ja, men vi fan, vi hoppar in i bilen och åker iväg. Absolut, vi tar Volvon. Vi hörs snart. Bra, tja. Oh, tja. Nej. Fan, vad bra det går. Man märkte att han bytte tonart, eller tonläge så fort han märkte att ja, men det här måste vara en... En busring bara, ja, men nu! Ja. Blev jätteglad helt plötsligt. Här har vi fått etikettmaskinen funkar inte. Relle. Rolle kanske. Rolle. Rolle. Är Rolle eller Relle? Relle. Ja, tjenare Relle, nu står jag här nere där kukar ur med den här jävla etikettmaskinen. Det är bara spruta ut skit i den här fanskap. Ska vi köra en sån? Etiketter upp till öronen. Vad är en etikettmaskin? Ja, det är den här lilla man går... Ja. Jag har spårat ut etikettmaskinen här igen. Det bara sprutar ut etiketter och sätter sig till höger och vänster. Jag ringer nu bara. Ring på. Ja, nu står jag här och den här jävla etikettmaskinen har kukat ur för tredje gången idag. Kom igen. Andreasson har swishat. Ja, Britta gjort det. Hej Britta, om du tittar. Hej Britta. Välkommen till Nej. Vi lämnar. Ta ett meddelande efter tonen.
Ja, hej Råde. Nu står jag här nere och jag kukar ju med den här jävla etikettmaskinen för fjärde gången idag. Nu går jag hem. Så är det bara. Oj, lämnar. Är det ingen Tesla Tobbe här igen? Tesla Tobbe? Mm. Här har vi från Britta. Ja, Britta, tack Britta. Fan vad nice. Busring till Carl. Angående varghistoria. Träffar en varg i skogen. Blir jagad. Känns som varg. Nära döden upplevelse. Ja, tjenare Tobbe. Det är Albin här. Hör du mig? Nej, vänta. Nu hör jag dig. Ja, tjena. Jo, det är så att jag har en YouTube-kanal som heter Tesla Lover 3000. Och jag har hört att du har en Tesla. Visst bor du i Norrköping? Ja, jag bor i Norrköping. Ja, precis. För jag är väldigt stort fan av Teslor överlag. Jag tycker de åker så himla snabbt. Så att jag tänkte fråga om vi skulle kunna ses. Så kanske jag kan... Ja, jag kan ju inte testa den då för jag är bara 11 år. Men jag vill gärna åka med. Och filma ett avsnitt till min YouTube-kanal. Hallå, är du kvar? Ja, jag är kvar. Jag måste fundera, vi kan höra. Men låt mig berätta lite om mig själv då, så att du har något som du kan tänka på när du funderar. Har du en minut? Jag har inte tid just nu. Jag håller mig jättekort. Jag heter Albin Grönstedt och när jag var 10 år, då kom jag på att jag älskar Tesla. Och sen dess har jag varit helt besatt. Och jag ser så mycket upp till folk som har Teslor och åker Tesla. Det är liksom mitt liv. Och min mamma heter Siv och min pappa heter Thomas. Och jag själv heter då Albin. Ja. Kan du tänka dig att jag skulle kunna få åka med en sväng i Teslan din? Och när du gasar på så den åker så där jättefort. Jag måste fundera på det. Jag är lite upptagen nu. Hur fort går Teslan din? Bara en liten fråga. De går inte så himla fort. De går bara upp i 220 eller något sånt där. Ja, men jag vill veta mer exakt. Då får du googla. 220 säger du. Jag kollade på ett YouTube-klipp nyss när de gick i 245. Ja, men det är inte min Tesla. Men är du säker på att du har en Tesla då? För jag är rätt säker på att de går så där fort, vet du. Ja, nej. Nej. Du är inte säker alltså att du har en Tesla, eller vadå? Nej. Nej. Aha, då är jag inte intresserad tyvärr. Nej. Ja. Okej, hej. Tålamoden då. Ja. Han var jättesnäll ju. Ja. Okej. Det här är en swish från Donny. Säg till Rebecca att maskinen är trasig. Den tar vi. Vi har först från Britta. Den sista vi inne med då. Sen måste vi börja runda av. Nej, fan, vi har en kvart på oss. Du ska köra stand-up också. Just det. Hur mycket pengar har vi fått in? 1200. Oj! 800 kronor kvar då. Stand-up dags. 800 kronor. Sen kör... Du är ett jättekul skämt. Kör på här nu. Och för er som inte vet hur det här funkar, man kan swisha in pengar, ja. Minst 100 spänn, och skriv i beskrivningen vem man ska busringa till, dens nummer och vad vi ska prata om. Så gör vi det. Swisha in pengar. Ja, och nu är det så här. Britta säger, busring till Carl. Angående varghistoria, träffade en varg i skogen, blev jagad. Känns som varg, någonting. Kalle, med hela svenska folket, nära döden upplevelse. Mm. Alltså då ska jag ringa som, då måste man ringa som, ringer från en tidning. Ja, det kan jag göra. Skulle jag skriva ett reportage och ställa skeva frågor. Så här, hur gammal var varje? Det här känns in i ögonen här, eller hur reagerar den när vi är nära kontakt? Betande och hur hårt? Men jag ringer från något vargförbund. Svenska vargförbundet. Facebookgruppen mot SVF. Levande vargar. Vi gillar utrotningshotade vargar, det är den bästa vargen. Nu pratar jag samma dialekt som dig. Ja, men kör på den, det är kul. Vad ska jag köra för dialekt? Ja, tjänare. Ja, tjänare. Kör fina svenska. Absolut. Är det Kalle? Kul. Kan du gotländska? Kul att höra. Nej, ingen kan väl det för fan. Nej, men så.
Ja, men tjänare Kalle, pratar jag med Kalle, snackar lite vargar. Jag kommer rätt då. Vem är det som frågar? Jag ringer från Facebookgruppen Svenskar mot varg, och vi har fått reda på att du har en liten historia som jag skulle vilja intervjua dig om det skulle vara intressant. Nej, men jag är gärna inte med på det. Hur står du i vargfrågan om man säger så lite snabbt? Jag bandar allting, så att det vore bra att få en ärlig, någon som har varit öga mot öga med en varg på det här viset. Nej, men helst av allt skulle jag vilja inte uttala mig alls, för det är en väldigt infekterad fråga och folk är väldigt arga och upprörda. Jo, absolut, men det kan ju vara bra att man får höra olika historier, och du har en ganska, vad vi förstår, en rätt intressant historia som vi vargintresserade skulle vilja ha en, ja, vi skulle vilja veta lite mer här. Jag är administratör på Svenskar mot varg, Facebookgruppen. Vi har över 10 000 som är med i gruppen, och vi skulle vilja prata med dig. Vi har ju olika reportage och sådana där grejer i gruppen. Okej, och ditt namn var? Göran Forsmark. Okej. Ja, men innan jag gör någonting så vill jag veta, för jag har fått rätt mycket obehagliga liksom telefonsamtal och mejl och grejer. Alltså, på grund av den här konstiga historien. Ja, jag förstår. Ja, nej, men det, då förstår jag faktiskt. Förstår det. Ja, gud för fan. Det är självklart. Man ska inte bli alltså, uthängd för något skit. Dels, liksom. Nej, men för det är lite obehagligt nämligen. För det är åt båda håll. Liksom. Både de som inte vill ha vargen och de som vill ha vargen. Ja. Så det kvittar lite vad jag säger. Om jag säger att jag tycker vi ska ha vargen, då folk till galna på det, men nej, Kalle, jag förstår dig. Det är faktiskt, vi busringer faktiskt här. Vi ringer från videohjälpen och fick ditt nummer, en busringning av Britta Andreasson. Ja, okay. Så, men vi förstår dig. Det är helt rätt. Du, var trevligt att prata med dig. Okay. Hej. Ja. Han var ju så fin. Jättefin! Det tog en sån jävla konstig vändning mitt i allting. Ja, jag mår inget bra med det här. Nej, förlåt alltså. Bra tips, Britta. Konstigaste vändningen var nästan slutet. Alltså, det här är en busringning. Jaha, okej. Okay. Ja, tack. Ingen lättnad. Alltså, han blir terroriserad av varghater och älskare. Och ja, nu ringer man här med en busring och bara, tjena, fan. Ska vi hänga ut den? Nej. Ska du säga till Rebecka att maskinen är trasig? Vi måste börja runda av, tror jag. Ja, men kör den sista. Okej, vi hinner. Kör den sista. Och sen ska Petter dra stand-up. Men det kommer vi inte in. Har vi fått in? Mycket har vi fått in? Det kommer vi igenom. Mycket cash. Vi har fått in 100... Vad blir det? Oj. 130 000 kronor. Vi kommer inte upp i 2000. Det var ju... Jag kanske kan dra något skämt. Vi får se. Ja. Om jag hittar någonting. Men börjar du så länge... Okej. Vi ska se här. Ja, ni nu, får snacka på så länge. Ja, jag tänker så här, men jag försöker hitta frågor här. Ja. Är det garanterat att ni ringer om man swishar in? Jag vet inte om vi kommer hinna det nu, om det swishas in så många fler. Men ni kan ju swisha ändå för en bra sak, ja. Tycker jag. Och då är ju numret... Det är du, Petter. Det är 123-532-5892. Står det i beskrivningen. Exakt. Det är väldigt lätt att komma ihåg, för det börjar på 123, det är liksom de första siffrorna. Och sen är det 532. Det är liksom att man räknar baklänges från 5, fast man hoppar över 4. Och sen är det 58. Det är 3 år efter min mamma föddes. Och sen 92, då bodde jag i Malaysia. Från 91 till 93. Så 92 är det sista. Så det är väldigt enkelt. Bra minnesregel. Jag kom in i det här mitt i, jag var så inne i telefonen, så tittade jag upp och bara, vad fan håller han på med? För jävla skit. Jag försöker han bara hjälpa folk. Petter Bristav är komiker. Jag ska ringa till Rebecka och säga att maskinen är trasig. Ja. Hur ska jag göra det då? Ska jag köra uppgiven, som typ, du... Ann-Helén? Ja, gör det. Ja, nu är maskinen trasig här igen. Och jag vet inte vad jag ska göra åt det. Vad är det? Vi har ingen aning vad det är för maskin. Nej. Ingen aning. Men du kan ju bara veta vad som har hänt. Mm. Nej, nu har den här jävla maskinen börjat trasa. Är det Rebecka?
Ja, tjena Rebecka. Nu börjar det gå riktigt illa här. Nu har maskinen börjat tjorva igen. Nej, är det sant? Ja. Du skojar inte med mig. Nej, jag skojar inte. Utan den har börjat krångla här. Jag vet inte vad jag ska göra med den. Har du något tips? Nej, det var slänga. Så jag vet inte fan. Ska jag slänga den? Ja, det var slänga. Men något måste jag kunna göra. Du har ju så mycket tips och tricks med maskinen. Ja, det är... Slänga, ska göra det. Mm. Men finns det någon ersättningsmaskin? Kanske Claes Olsson. Claes Eriksson, vad sa du? Claes Olsson, du vet. Jag har Claes Olsson, men det är ju inte öppet nu. Nej, jag vet. Men vad ska jag göra? Har du inte smör i kylen? Smör? Ja. Inte kan man lägga smör i maskinen, Rebecka. Då blir det ju tjorvigt. Jutta, nej, jag tjota hejti. Det är skitbra. Fett är bra. Fett. Ja. Ja, men då funkar det. Jag ska spotta lite i den kanske. Nej. Funkar inte det? Smör ordentligt. Smör. Mm. Ja, hårvax då, funkar det? För det har jag precis tagit i håret här. Jag skulle kunna hälla ner. Ja, då gör jag det, Rebecka. Tack så mycket. Vad sa du? Ja, det är väl någon liter. Jag har flera burkar. Det står travar till höger och vänster. Det är perfekt. Ta det. Inte allt väl? Jo, allt. Ja, då tar jag allt. Hej Rebecka, jag ringer snart igen och säger hur det går. Det är skitbra. Ja, bra. Vi säger det. Hej. Hej då. Men vilken legend. Hon var ju helt underbar. Ja. Jag har flera liter. Bara, ta allt. Man vill ju veta vad det är för jävla maskin det där. Ja, men vad är... Ja. Är det symaskin? Ja, men hon synade ju mig direkt, ja. Antar jag. Ja, det tror du det? Hon visste ju från början att, ja, det här är någon bullshit. Men bara. Sa hon Claes Eriksson? Vi sa hon det. Nej, hon sa Claes Olsson. Ja, hon sa Claes Olsson. Claes Eriksson. Ja, vi tackar alla som har varit med och tittat. Ja, vad snällt och fint. Ja, och fan, skänk mer pengar under hela den här... ni sänder ända fram till söndag, va? Söndag klockan 5, ja. Så fortsätt bara skänk. Och dela bilder och sånt. Använd hashtaggen videohjälpen. Blir jättebra. Och nu efter oss här så kommer ju Samir Badran. Yes. Bland annat. Mm. Och, det var några fel. Det är Samir Badran med vänner. Ja, ja. Precis. Och ja. Tack så som fan för tusen att ni har tittat. Tusen tack. Ja. Tack så mycket. Hjälp till. Bra jobbat, ja, ni två.